långt och Daisy en crossbacken. Vi ska snurra och sen ska typ 20 sekunder, sen ska vi försöka träffa ribban. Ska vi köra då? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Det går iväg på bollen. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, Det är alltså- 18, 19, 20! Jag träffar bollen! Jävla idiot! Aj! Nej, nu är det inte. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, nej, jag har tiden här. 15, Jag ser nu, Hassan. va? Vänta, kör. 18, 19, 20! Kör! Oh, damn! Nu är det min tur. 1, 2. Jag har tiden här, Aj, shit! Jag är redan. Snabbare. Nej, kör! 5 sekunder kvar. Kör! Nu!